Hej hej och välkomna till Eurotruck. Hallå så med hjärtas fröjd och goa kanelbullar. Ja, ja, exakt. Nej, det så ska vi inte hålla på idag. Idag. Vad var det då? Hjärtas fröjd och sköna känslor stunder. Eller vad var det? Stunder. Ja, nej jag vet inte. Men idag ska vi till Nederländerna. Nederländs. Med dricka. Jajamän, och sen vidare till Spanien. Ja, Spaniens farsa ska vi till. Ja, exakt. På en sån sak. Norra Spanien. Jag blev jävligt sugen på bulle nu när du började snacka om det. Jasså? Det har jag jämt. Du vet att det är snart semlans dag. Va? Semmeldagen. Var det inte det för typ en månad sedan? Nej, är du galen? Folk la ju upp bilder på semlor överallt då. Ja, men de börjar ju för tidigt. Jaha. Ja, jag trodde det var jättelänge. Hej Siri, när är semlans dag i Sverige? Fettisdagen. Ja, ja. Torsdagen den 8 för... Nej, det är ju för fan idag. Det kan inte stämma. Hej Siri, när är fetisdagen? På en tisdag är väl det, jag vet inte. Det låter ju som det i alla fall. Fetisdagen är tisdag den 3. Tisdag den 13. Då är ju fetisdagen och softisdagen. Det är de man softar. Ja. Det är några dagar kvar. Ja, det var du fick spridda besked. Spridda skurar. Ja, du säger att det är några dagar kvar, men det är inte säkert att det är det. Nej, det vet jag. Nej, precis. Det återstår att se. Det tror jag inte att jag tror att det har varit redan. Åh gud. Vart är jag på väg? Det är för fan. Nå. Men vi kan ju inte bestämma när folk kollar. Nu körde jag för snabbt. För snabbt? Det var dumt. Det var rött. Det var exakt ett sånt här ställe jag snackade om. Exakt ett sånt här ställe jag snackade om i den där videon. Det var ett sånt du bara blåste förbi hela kön och emot rött. Ja, det var dumt. Det var jättedumt. Åh, fy fan. Jag har skjut på gräsmattan. Det var roligt ändå. De har ju grävt världens jävla hål. Det ser ut som de ska gjuta en källare. Eller gräva guld. Ja, det hade ju varit något, fy fan. Leka med joysticks, fy fan vad härligt. När får jag köra igen då? Det beror på hur långt bort du står. Du är fan en bit bort. Vi kan låta bilarna som är här emellan oss köra förbi. För det är ett gäng. Mellan oss, vart är du då? Ja, men typ 10 bilar bak. Jaha. 8. Det är brandbil! Nej, 4. Brandbil! Hör för fan rosa detaljer. Nu kör bussen om. Släpp förbi bussen. Ja, men vad fan, jag är ute och kör i gräs. Ja, men stanna då! Ja, det kan man ju göra. Ja, det är väl enklast. Du behöver inte åka där. Nu då? Ska jag låta den här köra om också, eller? Nu kör en bil om en lastbil som snart kör om dig. Jag är ju i lastbilen. Ja, men det är ju en till emellan oss. Jaha. Men varför stannar du inte? Ja, men alltså, jag trodde du var precis bakom där, men det är inte du som är den lastbilen uppenbarligen. Nej, eftersom du brände förbi en hel kö med bilar. Ja. Det här är ju kön. Det är kön. Ja. Det var det. Så, nu, kör. Ja, men nu. Sitter du fast? Ja. Gör du det? Ja. Fan, det går bra nu. Men det är du som tvingar mig att fan stanna och skit. Och varför då? Ska vi gå tillbaka till botten av det här? Därför att du sa kör och så körde jag förbi dem. Nej, det sa jag inte. Det gjorde du väl ändå. Nu vill du klämma sig in en jävel emellan här, det får han inte. Nej, säg till han. Ja. Han ångrade sig när han såg att du började gasa igen. Ja, gjorde det va? Ja. Trött bil. Vi åker från Tyskland till Nederländerna. Ja. By the way. Det gör jag faktiskt. I vår strävan att komma till norra Spanien. Norra España. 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 Gud, vad dreglar. Ja, men. Det gör man i Spanien, va? Visste du att de tre... Musketörerna? Nej. De tre... Vad finns det mer som är tre? Det är kronor. Ja, det finns det. Men mer som är tre. De tre. Det tre. Knattarna. Det finns det med.
Men något annat då? Det är tre... Triple and touch. Det är tre vise männen. Jaha, ja. I Spanien så är det tre magiska kungar istället. Jasså? Ja, det är samma sak då. Men sen så pratade jag om det med någon här i Sverige som fan... Vi var i Spanien på... Det är jättestort för dem där nere. Det är typ som julafton här. Så det är typ då de... Vad för någonting är stort där? Det som kallas för de tre magiska kungarna. Ja, men vad är det, en dag eller? El Reyes någonting. Magico. Magica. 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 Magia. Ja, det är en dag. Det är typ som en och en halv vecka efter julafton. Ish. Efter julafton? Så ja, i januari med andra ord? Två veckor efter. Ja, typ. Aha. Januari. Ja. Fjärde, femte, sjätte någonstans. Men i alla fall, då, så det är typ som julafton för dem. Det är då de lämnar paket och hela den här biten. För det är de tre magiska kungarna som kommer med paketen. Ja. Inte tomten. Så kommer jag tillbaka till Sverige och så pratar jag med någon här. Men medan du pratar så kan du gasa lite. Kan man göra två saker samtidigt? Ja, det hoppas jag. Så sa jag ju, men vad fan, det var ingen som... När jag kom hit så frågade jag Karo, men de här tre magiska kungarna, vad är det egentligen? Ja, men det är de tre vise männen. Jaha, tänkte jag. Jag trodde det var ett helt annat event. Typ tre magiska kungar som var... Event? Ja, men du vet. Det är en helt annan lore liksom. Varför är alla bilar här rosa? Ja, den där... Den bra bilen. Ja, det var den fan. Ja, nej men så det var de tre vise männen. Men! Så pratade jag med någon här i Sverige om det. Ja. Var på den människan säger, fast det är ju så. De tre vise männen är tre kungar. Jaha, är de där? Tydligen! Och jag som inte kan den jävla bibeln för fem sketna ören. Nej, jag har ingen aning. Nej, jag hade ju ingen jävla aning heller, vet du. Men de har ju grejer med sig. Ja, rökelser och mynta och skit. Ja, vem fan ger det till en bebis? Nej, för vilken bebis kan uppskatta det? Ja, bara här har du rökelse. Nu blir du förgiftad. Så kan du äta mynta på det. Ja, men det är lite som att få sockar när man är typ 10. Ja. Man uppskattar ju inte det för fem sketnöre. Däremot nej. Hade man fått sockar när man var 40. Då hade man blivit gladare. Ja, då är det mycket bättre. Ja. Ja, nej, det var riktigt dåliga presenter. Så jag tror att det är kungar vi snackar om alltså. De tre magiska männen. Eller de tre visa männen. Ja. Och jag tänker även om presenterna nu här var till mamman. Så är väl inte mynta någon bra? Nej, men jag tror att mamman var lite fattig i det här scenariot. Jo, men mynta. En köttbit hade väl varit... Nu skulle du svänga. Ja. Köttbit hade varit bättre. Ska hon krydda maten? Hon har ju ingen mat. Vad fan ska hon krydda för något? Det är inte säkert Maria käkar kött. Hon kanske äter tofu. Ja, det fanns det. Tomu. Hon kanske äter kikärtor bara. Ja, men ja, absolut. Jag tänkte säga en annan sak, men det var så jävla olämpligt. Ja, jag säger kör det. Då! Men då kan hon ha fått kikärtor i så fall och inte mynta. Exakt. Hon kanske inte hade någon kikärtor. Åh men... gud, vad långsamt du kör. Nej, men det var inte jag. Det var den jävla traktorbilen som var framför mig. Ja, men jag fick stanna här helt. Jag med. Helt obefogat. Ja. Åh, jag drar upp en i 80. Ja, drar upp en i 80, vet du. Det är bara gäsa. Det är bara dra. Ja. Fan, vad är härjigt här? Ja. Vilken snygg tunnel vi åkte igenom. Jävlar vad det är trafikolycka framme. Det här var jättefin. Det är så här för djur. Sån viltbro. Varför fick jag krock nu när jag inte krockade någon? För någon körde på dig. Jaha. Intressant. Nu vart det tvärstopp igen. Ja. Nu ska vi se här. Ta vänstra filen för vi får ja, köra. Ja, jag försöker komma ut i den. Det var rätt lång kö här. Ja, den är brännlång. Ja. Åh, oh, herregud. Men det gick att åka här eller? I vänster filen? Ja då, jag bara tuta och kör. Ja, jag lovar att någon kommer svänga ut på mig här nu. Ja, förmodligen. Stå still. Ja, det gjorde de. Oh. Vägarbete alltså, aha. Vägarbete alltså. Det här är ju en mod. Alltså, ja det är det ju. Ja, jajamän, ja. Någon hittar inte moddarna. De ligger i länken i beskrivningen så får ni googla på vad de heter. Alla ja, finns alltså, inte i workshopen. Det är bara att kolla på Word-dokumentet där. Klickar man upp den så får man alla vad alla moddar heter. Ja, och alla finns inte i workshopen så att om ni inte hittar dem så är det för att de inte finns där. Då får ni googla. Exakt. Det är specialmoddar. Det är en specialus modus. Ja. Men det är ganska gött litet modpack det här. Det räcker gött och väl. Men det är good enough som vi brukar säga. Ja, faktiskt.
Jag... Är det jag eller du som spelar in, by the way? Är det du som spelar in? Ja, det är, nej, men det är jag, ser du. Så ja, det är ja, ingen fara. För då... Det är därför du ligger först. Det är därför jag ligger först, ja. Ja. När det finns två expansioner, eller vad... Nej, expansioner var väl att ta i. Men det utökar lite grann i alla fall i Sverige och Norge. Ja. Kartmoddar. Jävlar vad jag kör nu. Ja, jag ser att du kör väldigt snabbt. Den ena är E6-an. Ja. I Norge. Som, för i Norge så har du en väg som går söderifrån norrut och sen slutar den bara. Och sen ja. Är det så här 30-40 mil där det inte är någonting och sen är det en till väg ovanför där sen som connectar med norra delen. Ja. Den här E6, Project E6 heter den väl. Den connectar den där så att du kan åka hela vägen i Norge. Så den finns. Och sen finns det en som gör att du får skärgården i Stockholms skärgård. Så pass alltså. Ja, och Öland tror jag var med på den också. Fan, ska vi här svänga? Där kanske vi ska svänga. Nej, vi ska köra rätt fram. Nej. Jo. Nej. Jo, rätt fram. Nej, jag ska svänga här. Jaha. Ja. Jag skulle svänga. Ja, jag ska tydligen köra rätt fram här. Ja, men det var nog för att du tittade efter du hade kört förbi den här isen. Nej, det är för att du har nog småvägar på. Det har inte jag, vet du. Ja, jag har småvägar på. Ja, det har ju inte jag. Jaha. Ses där. Ja. Jag sa ju att jag ändrade till det. Ja, men det kan du väl inte säga när jag går och kollar ärtsoppan, eller? Nej. Eller jag menar potatissoppan, eller? Det idag. Gjorde jag ju inte. Fan, nu regnar det. Ja, det gör det faktiskt för mig med. Nej. Jo. Drar vi på... Men du har väl... Ja, just det. Du måste starta där, ja. Vad fan är det för fel på lyset här? Lyser. Är du på lyset? Ja, bilen är definitivt inte på lyset i alla fall. Nej. Fan, är det någon som har suttit och svettats här inne, tror jag? Nej. Jo. Luktar det, eller? Ja, gud vad det luktar. Det kanske var du som lyfte barmen bara. Ja, det kan det ha varit. Kan det ha varit. Det brukar bli så för mig ibland. Jag blir chockad själv. Tänker, vad fan var det där? Ja. Spöke, alltså. Nej, det är helt okej då. Ja. Ja, idag är det faktiskt ganska bra. Ja, det är det. Jag ändå igår kväll. Ja. Ja, då så. Då är det lugnt. Då klarar du veckan nu då. Ja, tills ikväll i alla fall. Ja, man är liksom, när man är en sån här som vi är, en sån här som spelar spel till vardags. Ja. Då spelar det ingen roll. Min rutin dock är ju att tvätta, eller är ju att duscha varje kväll. För jag och Theodor brukar duscha. Ja. Så då blir det ju, det är liksom så här. Då vet man att man ska duscha. När det är dags för Theodor att duscha, ja, då är det som en automatisk påminnelse att man själv måste duscha också. Jag går ju efter när det regnar. går ut och ställer det. Ja, får vi se hur torr sommar det blir i sommar. Vad tror du att det blir för sommar i år? Jag såg att det var någon som hade diskuterat det där och ställt jag den frågan. Jag förr i tiden så duschade jag två gånger om dagen. Det är inte hälsosamt. Måndag och kväll. Nej, jag blev så jävla torr i huden till slut. Ja, precis. Så jag har gått över till en gång om dagen endast nu. Ja, endast. Jag tror inte det heller. Det är jätte... Jo, men det, nej, nu är jag inte så torr. Min humor är... Som din humor. Vad sa du? Sommaren är... Nej, men jag tror att det blir en bra sommar. Med tanke på den här vintern har ju varit rätt jävla rejäl ändå. Ja. Förra sommaren har jag inte jättemycket minne av. Förra sommaren? Ja, den var inte så bra, va? Som var innan den här vintern? Ja. Nej, den var rätt bedrövlig faktiskt. Den var jättedålig. Ja. Och hösten var, den var bara grått och regn hela tiden. Oh. Och vintern var rätt extrem. Alltså, ja, men den var hellre, ju den var ju väldigt, det var ju en väldigt fin vinter. Ja, det var det. Men det var ju sjukligt kallt och mängder med snö. Det var en bra vinter. Ja, det kunde jag inte det kanske. Det kunde varit slask och plus en grad. Ja, men det kanske inte behövt varit 50 fucking minus. Det är väl någon jävla måtta får det vara. Nu var det ju inte 50 fucking minus hos dig heller. Så att det... Nej, men i Sverige i alla fall. Ja, nu är jag ute och kör på A50. Så det jag tänker att kommer sommaren att bli matchad där liksom? 50 fucking plus menar du? Ja, precis. Ja, och ingen regn på 3 månader. Fan vad gött. Det tror jag inte. Nej, jag tror då, att jag tycker det då sinar och vattentorn och det blir bevattningsförbud och det är skogsbränder och fan och hans moster. Då blir vattenräkningen som elräkningen. Ja, om man har någon. Om man har en egen brunn. Ja. Inte har en egen brunn, vill säga.
Ja, det, jag har ju ingen egen brunn, men jag har ingen vattenräkning heller. Nej. Nej. Nej, det är sant. Det har jag aldrig haft, det skulle jag inte klara av. Nej. Jag gör om alldeles för mycket vatten för att ha... Du duschar 3 gånger om dagen, eller? Nej, men jag duschar lika länge som om jag hade... Hade duschat 3 gånger om dagen? Ja. Fan, vad awkward. Man är inte färdig först att droppa ifrån taket, brukar jag säga. Undrar om jag ser dig på kartan? Jag har ingen aning om vi åker samma väg överhuvudtaget. Jo, det gör vi. Jag är bakom dig. Jo, nu gör vi det. Åh, jävlar, vilken liten omväg du... Eller ja, vilken liten omväg du tog. Ja, men vi jobbet var 26 mil. Och sen blev det typ 30-någonting med småvägar på. Så att det blev inte så mycket längre. Nej. Långt är det kvar. Jag förstår. Jag har 47 kilometer kvar. Ja, jag har 46. 15. 15? Ja. Du är 3 mil framför mig då. Ja. Det såg inte ut att vara 3 mil på kartan. Mannen! Ja. Har du kört fel? Akta kurvan där under viadukten. Okej, har du glider rakt fram? 13%. Åh! Oh. Och det är mycket mer än vad vi får från uppdraget. Fan också. Regn är hardt. Nej, regnet är inte hardt, men vattnet är hardt. Nej, jag tror det är vägen som har faktiskt. Tror du det? Ja, jag tror det. Det är ju vattnet du glider på, egentligen. Ja, om vi ska vara såna. Om vi ska vara sådana petiga som du vill vara. Nej, alltså... Då är det ju vattnet som är hardt. 13% alltså, det var illa, fan. Ja, det är riktigt jävla illa. Fan också. Nu blir du bank. Det är ju fan nästan snudd på att du hamnar på minus här. Men den drar väl inte automatiskt? Nej, du måste ju laga den först. Ja, frågan så då behöver jag ju inte laga den. Nej, det behöver du inte, men du kommer ju behöva betala det. Ja, oavsett. Ja, but it's this, that day is not today, som vi brukar säga. Så att det kommer kosta lika mycket ändå? Ja. Men jag vill ju inte bli bankrupt. Nej, till slut när bilen blir för dålig, då håller den på att stanna och jävlas med dig. Ja, det känns som att den redan gör det faktiskt. Jaså? Gör den då? Du har hittat arbetsförmedlingen. Ja, grattis. Tack så. Ja, vi är framme. Oh. Ja, det är frågetecknet där. Nu ser jag det. Det är arbetsförmedlingen. Ja. Det känns ju som att det var här vi tog uppdraget, om jag ska vara helt ärlig. Det är samma... Kanske samma företag. Ja, då kör vi in och parkerar här då. Kom igen, gasa då! Gasa då bilen! Innan det blir rött igen. Här, kör! Varför kör du inte? Vadå? Pratar du med mig nu? Nej, jävla NPC-er. Ja, och så fick jag rödljuskörning bara för det. Bara för att han stannar mitt i vägen så jag inte kommer ut. Jag var halvvägs ute. Vad taskigt. Ja, och så parkerar han mitt i vägen. Korset. Nej. Jo. Så det där borde man inte få böter för. Gud vad kittlas i läsan. Är det pollen eller? Det tror jag inte. Det tror inte jag heller. Eller jo, det kan det mycket väl vara, för jag har så in i helvete med växter här inne. Nu ska vi se här. Så det kan vara paprikapollen. Paprikapulver. Pollen. Ja. Som du vet, så här man rider på. Polle. Ja. Åh fan. Pollen. Den är sjuk. Paprikapollen. Nu fick jag bara 40 här, ja. Vad taskigt. Var det enkel parkering här, eller? Jag fick 90. Ja, och inte jag. Ska du parkera där? Ska ha, ja. Ja, jag ska parkera emellan de här två som står där. Jaha. Ja, det var ju... Det är ju visserligen inte mitt fel, men... Nej, men jag vet inte varför jag fick hälften bara. Inte ens det. Oh! Jävlar vad det blev. Det gör inget. Du kan gott vara det. Ja. Ah, fan. Hur går det? Nej, alltså... Jag är besviken på att du får så mycket och jag får så lite. Ja. Oh. Oh! Fan, det var nära. Så. Nej, att det blev perfekt. Fan, jag står utanför tydligen. Ja, men ibland så godkänner den ändå. Den är inte jättekinkig.
kändes som att det var skinke som fan här. Herre jävlar, vad snyggt jag parkerade nu ändå. Ja, det där tycker jag kan ta en liten stödtumme för och en prenumeration. Kan man klicka på den här lilla klockan för notiser också. Jag fick complete 5 jobs in a row. Jaha. Fan, vad nice. Hur får man inte den? Ska man avbryta ett inte. Emellan där och gå? Jag fick 70 000 för det här. Fan. Jag fick 91 och 3. Ja, men jag vet inte varför jag förlorar massa pengar där. Kan man undra? Kan man lura på? Ja, det kan man lura på. Inte nu på är vi mig, i alla fall. Alltså här i världen. Och vi ska dit. Det är... Men du, men kan sätter... du bara nu kan... kolla med en gång vad vi har för jobb? Enligt GPSen med, ja. Vi, som jag har på småvägar, ja. Så är det 270 mil kvar. Då ska vi åka över till England, ja. Åka en sväng i England, ja. Åka in i Frankrike, åka en bit i Frankrike, sen ska vi över till England igen och sen ska vi ta en båt därifrån ner till Spanien. Ja, det är så det är... jättekrånglig väg, men den ser ganska nära ut ändå. Jo, jag kan kolla. Hold on. Tänker att vi inte tar den vägen då. Arbetsmarknad, lastmarknad och sen klickar vi på Eindhoven. Einar! Klicka på Einar nu då! Här, gelébjörnar! Till Frankrike, det är 30 mil. Exakt. Gud, det där är ett riktigt bra uppdrag. Det där tycker jag att vi ska ta och köra nästa gång. Ja, men tryck på den då, för fan. Tappa inte bort den nu. Nej, jag ska inte tappa bort den. Lugna sig. Okej. Klart vi kör gelébjörnar. Ja. Det var allt för idag. Tack för att ni tittat. Länkar finns i beskrivningen. Speciellt till Whippet där nästa video kommer. Missa inte den. Missa inte den. Den kommer vara bra, jag lovar. Ha det gött! Hej då! Hej då!